händer? Va? Nej, men det behöver du inte ha. De här starka känslorna som jag har inom mig, liksom, de hade ju inte varit där om inte jag hade varit liksom kär i honom eller lite förälskad kan man väl säga. Och det allra sista jag ville är liksom åka hem. Mm. Och liksom, jag har knappt hunnit prata med dig idag. Nej, du vet. Det är väl egentligen bara ett tecken på att man verkligen, verkligen bryr sig om och tycker om och liksom gillar någon så jättemycket liksom. Jag känner bara, jag bara vill ta ingen tid med dig idag, men så har du varit med mamma så har det blivit kaos liksom. Jag tror Liselott kan göra en hörna av en fjäder rätt så lätt. Och jag tror att även när det är dåligt så blir det nog väldigt dåligt. Och när hon blir sur så blir hon nog väldigt sur. Jag måste verkligen gå iväg och fundera sista gången. Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Jag kan känna att jag gör rätt val. Va? Ja, så jag kan känna att jag gör rätt val. Mm. Yes, yes. Jag kan tycka att reaktionen är lite halvjobbig faktiskt. Alltså det kan vara jävligt jobbigt i situationen, det är den säkert. Och ja, man kanske är rädd för om man har jävligt starka känslor. Men någonstans så känner jag att jag tycker det är jobbigt om man liksom hela tiden alltså, gråter sig till saker. Liksom, om liksom, det är ett drag i alltså, personligheten så.